Nu tänkte jag visa ett smart sätt att kunna räkna stora tal i division utan att man egentligen behöver göra någon uppställning, utan man kan göra det mesta i huvudet eller lite med stöd av papper och penna så här. Det funkar på de talen som är stora som slutar på nollor. Vi ska titta på några sådana exempel. Om vi börjar att ta 800 och så delar vi det på 10. Och den där tror jag de flesta kan sen tidigare, att det blir 80. Delar vi upp 800 i 10 delar så blir ju varje del 80. Och tar vi 800, vi tar nästan samma, fast vi tar 800 delar på 100 istället. Delar vi 800 i 100 delar så blir det 8. Och då kanske man börjar se ett mönster här. Att 800 delat till 10, har vi delat till 10, det är ju en nolla på 10. Då blev det en nolla mindre i svaret här, alltså 80. Delade vi med 100 som har två nollor, då blev det faktiskt två nollor mindre i svaret. Men samma tal blev kvar, det här talet, 8. Vi kan titta vad som händer om vi skulle ha 800 delat med 20 istället. Nu vet vi att 8 delat med 10 är 80. Vi skulle kunna tänka oss att vi har 800 kronor som ska delas på 10 personer. Då får ju varje person 80 kronor var. Om vi nu istället tar 800 kronor och ska dela på 20 personer, då är det ju dubbelt så många som ska ha pengarna. Då kommer man ju faktiskt bara få 40 kronor var. Om man nu fick 80 kronor innan när det var 10 stycken. Men är det 20 som ska dela så kommer man ju bara få 40 var. Och hur blev det så då? Jo, då kan vi faktiskt se så här. 8 delat på 2 är ju 4. Och de där nollorna kan man säga tar ut varandra här. Men den nollan blir kvar. 8 delat med 2, 4. En nolla kvar. Eftersom det var en nolla här i det vi delade med. Var det rörigt? Vi tar ett exempel till. Och ser om det blir tydligare. Vi tar 800 delat med 200. Det liknar ju det här talet, fast här kan vi tänka om det är 800 personer som ska, nej, 800 kronor som ska delas på 100 personer, då skulle man bara få 8 kronor var. Är det då 200 personer som ska dela på samma summa, då skulle de ju bara få 4 kronor var. Och då kan vi se att de där nollorna försvinner ju liksom, eftersom vi har delat med ett tal som slutar på två nollor. Då kan man tänka bort de där nollorna och de nollorna och bara tänka 8 delat med 2 blir 4. Det stämmer faktiskt. Då skulle vi kunna ta bara ett helt annat exempel och se vad som händer då. Vi tar 5200 delat på 100. Vi delar med 100, då betyder att två nollor delar vi, har vi i nämnaren. Då kommer de här två nollorna att försvinna och vi får bara 52 kvar.